Vad var det du sa med den där? Men hela dritten är ju betong. Ja, hela dritten är betong. Gå här. Men jag trodde först att det var isopor, ja. Ja, det. Nej, det är inte den där betong. Ja. Det är betong. Ja. Ja, sorry. Hold on. Hold on. Jag ska skruva. Kim, ta dig.